Hej allihopa och välkomna till en alldeles ny video från min kanal. Idag ska vi prata om Vänta tills natten kommer av Christopher Holst, som är en författare som vi redan har pratat om. Det här är hans debut när det gäller ryssare. Jag blev imponerad. Det var ju bättre än jag hade hoppats på. Den här historien följer Lukas och Sam. De har varit ett par och de har haft ett distansförhållande i ett år. Och nu bestämmer de att de ska bo ihop över sommaren. Sam förbereder allting. Han hyr en fiskestuga på landet. Lukas kommer från Stockholm, från storstan, och Sam kommer från Göteborg. Lukas är inte van vid landet. Han kan inte vara stilla och ensam, medan Sam har alltid velat bo på landet. De ska bo i den här stugan i utbyte mot lite renoveringsjobb. Men i den här fiskestugan händer konstiga saker. Lukas känner sig ofta ensam i stugan eftersom Sam måste gå till jobbet. Han vet inte vad han ska göra. Allting känns tråkigt. Konstiga saker börjar hända i stugan. Någonting som gör Lukas lite nervös och rädd. Och han försöker ta reda på vad som händer. Stugan ligger över en sjö. På natten börjar ett ljus lysa från sjön. Och så konstiga saker börjar hända. Ett oväder närmar sig området. Och han hittar en dagbok där en man skriver om stugan och hur också konstiga saker börjar hända honom. Så han måste lösa detta mysterium. Det kommer att bli väldigt spännande, men också lite färligt på något sätt. Det känns som att någonting hemsöker hela stugan och också honom. Det är någon eller någonting där ute som vill honom någonting. Det är klart att han är förskräckt. Det var ju jättespännande. Jag som sagt förväntade mig inte så mycket från den här boken. Faktiskt trodde jag att det skulle handla lite mer om kärleksrelation mellan Sam och Lukas, men var positivt förvånad på något sätt. Jag upptäckte, eller jag såg, att den skulle fokusera mer på spökhistorien som också har sin background. Det är ju kul att kunna ta reda på vad som hände i det förflutna och hur det har någonting att göra med det som händer nu i stugan. Det är en bok som man kan läsa väldigt snabbt. Det har knappt 200 sidor. Det är inte min favoritbok direkt, men det är ju någonting som är bra att läsa. Som man kan läsa liksom över helgen och bara slappna av lite. Så jag rekommenderar att ni läser den om ni inte har gjort det. Och om ni har gjort det så kan ni skriva en kommentar och säga vad ni tycker. Ni kan också kommentera någonting om ni har läst en annan bok av Christopher Holst. Eller en annan bok i den här serien, eftersom Vänta tills natten kommer är den första delen i en serie fristående böcker som har dessa spökhistorier och lite skräck. Det var allt för idag. Jag hoppas att ni har gillat den här videon och vi ses snart igen.